corny att säga att lära mig. Alltså, jag har alltid varit så, hade jag velat, eller hade jag fått, så hade jag bara velat plugga hela mitt liv. Jag heter Emma och jag pluggade 3 år teknisk fysik och nu pluggar jag master i physics. Och så kan man ju välja olika spår och då har jag valt high energy eller teoretisk fysik och astrofysik då. Jag har väl bara alltid tyckt om matte och fysik, men att man har haft lätt för det och då blir det också väldigt roligt. Sen har jag också alltid haft underbara lärare i högstadiet och gymnasiet som har gjort det lätt att lära sig. Jag tror att det är en stor motivation. Alltså om man har någon som också är motiverad att lära ut och man själv tycker det är kul, så blir det ju väldigt roligt. Hur jag typ fick upp ögonen för rymden, vad kan jag ha varit? Kanske 6 eller 7. Och så jag har en kusin som är 5 år äldre än mig. Hon hade precis haft en lektion om rymden, om stjärnor. Och så var vi på en promenad på kvällen, hon och jag och en annan kusin. Och så satt vi oss på en kulle och så kollade vi på stjärnhimlen. Och så började hon berätta om vad hon hade lärt sig från hennes lektion i skolan. Och jag tyckte det var så intressant. Och sen dess har jag alltid varit intresserad av rymden. Det var det startskottet. Alltså, för mig var det en så stor impact att det på ett sätt har lett mig hit där jag är idag. Jag tycker det är lite fint. Och det är en liten tribute till min kusin, because I love her so much. Astrofysik är ju då läran om stjärnor och rymden, men med fokus på fysikdelen. Alltså, det finns ju något som kallas för astronomi. Och då är det mer observationsdelen. Man observerar stjärnor och kollar på lite vad bilderna säger en. Medan astrofysik är mer, man kopplar de här observationerna till fysiken bakom det hela. Det är ju verkligen allt från födseln av en stjärna till döden av en stjärna. Men samtidigt också dess omgivning, galaxer och sen även universum. Man kollar också hur har historien varit, hur var det under Big Bang tills dagen och hur kommer framtiden att se ut. Okej. Så det jag håller på med är att jag studerar någonting som kallas för röda superjättar. Dessa är stjärnor som är jättestora. Om vår sol hade varit en röd superjätte så hade den varit nästan lika stor som vår solsystem. Och dessa är väldigt kortlivade och kortlivade i astronomisk skala är några 100 000 år. Men de är ganska kortlivade så man har inte observerat alldeles för många sådana här stjärnor. Men vad som finns är då ett kluster som heter Stephenson 2-klustret. Just de här stora röda superjättarna skickar ut jättemycket med stjärnstoft till dess omgivning. Så vad jag gör är att jag genom olika sorters observationer via olika teleskop kollar på det här stoftet för att se hur påverkar den här utsöndringen av massa dess omgivning. Men också lite vice versa. Hur påverkar omgivningen sen då de här stjärnorna? Här är då antenner som bygger upp ALMA-teleskopet kan man säga. De är utspridda över en öken i Chile. Kort sagt, man kan se mycket mer högupplösta bilder när du har en större antenn. Men du kan inte göra din antenn hur stor som helst. Så istället gör man massa små och lägger ut dem. Och på så sätt tillsammans så kan man få en jättestor antenn. Och på så sätt kunna ta jättehögupplösta bilder. Men kunna se någonting du inte kan göra med ögat. Bara stå här och bara wow, det är en stjärna där. Men att sen med ett teleskop kunna se så detaljerade bilder, det är ju helt sinnessjukt. Det är inte som att du är en egen båt och behöver lösa saker själv, utan du har din handledare där som stöd. Och det känner jag verkligen att jag har fått med min handledare, så jag är väldigt tacksam över det. Många som kommer till teknisk fysik eller som kommer till Chalmers har oftast väldigt bra betyg redan sedan i gymnasiet. Men att inte vara rädd för att det blir väldigt svårt ganska snabbt också. Det var väl kanske den största chocken för mig. Att det gick ju så bra i gymnasiet, hur kan det vara så svårt nu? Men att det också är okej. Om man inte är redan Einstein eller så är det okej att struggla lite. Ibland tar det
2-3 gånger innan man klarar det och det är okej. Jag hade också tips från proffset. Plugga med vänner så man inte själv sitter och ältar på något och det går inte, man får inte rätt. Utan att plugga med vänner har verkligen varit lösningen på alla mina problem nästan. Alltså, det har hjälpt mig så mycket. Hade jag fått så hade jag bara velat plugga hela mitt liv. Det är väl en av de roliga grejerna med att läsa teknisk fysik och på Chalmers för att de flesta i alla fall är väldigt passionerade av det de gör. Väldigt roligt med liksom gemenskapen med vänner och att känna så många nya människor och fått uppleva jättemycket olika grejer. Det är väl det som har varit det roligaste hittills i alla fall. Vad vill du bli efter det här? Oj, den här frågan har jag ställt mig hela mitt liv känns det som. Det hade varit jättekul att kunna fortsätta forska. Det finns så mycket vi kan se och säga om rymden men också så lite. Det finns så mycket frågetecken och saker som jag hade jättegärna velat fortsätta med forskning inom astrofysik. Det hade väl varit drömmen. Det är nog typ det. Jag ska inte hjälpa alldeles för mycket. Jag kan prata hela dagen.